Okej, arbetslivet. Bara för att vara tydlig nu, för jag har fått lite skäll ibland. För alla helst när jag varit och pratat med de som inte är i det digitala arbetslivet. Så har jag märkt att de har varit, ja, de har faktiskt blivit nästan aggressiva. Det är helt hemskt, för de kan inte förstå vidden av det digitala arbetslivet och teknik. Och alla helst när jag pratar bland arbetssökande. Jag har varit i två kurser den här veckan. Och det kändes som jag blev beskött av kulsprutor av någon som lyssnade på mig. Jag kunde inte ta till sig det här med det digitala arbetslivet. Det var väldigt fascinerande. Så då tänkte jag så här, jag försökte förklara för dem att det finns en IRL-liv då, eller analogt liv. Och så finns det då ett, som jag kallar då för IFL. Och då ska jag förklara vad jag menar med det. Jag ska se om jag trycker på rätt nu. Så här, det här var kom upp när jag satt och skrev boken. Jag skulle försöka förklara skillnaden mellan det vanliga arbetslivet. Eller, alltså när jag satt och tänkte så här, ja, men jag så skrev jag IRL och tänkte, ja, men vad är det här andra då? Cyberspace. Så eftersom jag jobbar och leker mot så tänkte jag, är det in fake life då? Så tänkte jag, men det här var ju faktiskt rätt bra för mig för att pedagogiskt då jobba mig igenom boken. När jag beskrev skillnaden på verkliga, så kallade verkliga livet och det digitala arbetslivet. Eller det digitala livet då. Så uppkom det. Att jag använde mig av IFL. Och sen blev det ju då VIFL. Som min sajt heter också. Working Fake Life. Så då ska jag ju alltså prata om den här delen här. Idag. Fast det här interagerar ju såklart. Jag har vistats ungefär här 70-80% av min tid. Och idag är jag här nu då. Men sen finns det de som är här. Och kanske tyvärr ibland till 100% av mig i arbetet. Som inte förstår vidden av det digitala arbetslivet. Och det var en av anledningarna till att jag skrev den här boken. Och började djupdyka. Jag har en bakgrund inom arbetslivsforskning också. Men var borta på grund av sjukdom under många, många år från arbetslivet. Så det här blev min väg ut tillbaka i arbetslivet. Så det har gett mig fantastiskt mycket. Men helt plötsligt upptäckte jag då som har jobbat med arbetslivsfrågor i väldigt många år att men gud, jag kom ju ut i ett helt nytt arbetsliv. Som var inte alls det som jag hade varit med och tittat på forskning. Framförallt ur arbetshälsosynpunkt. Så jag måste hitta någon slags karta och navigera i det här. Så det var en anledning till att se vidden av det. Och hur fungerade det? Så började jag då för, det är ungefär ett år sedan. Faktiskt rätt precis som jag började skriva den här boken. Och den andra delen var att det var grymt läs på människor som inte förstod att jag faktiskt inte bara satt hemma och spelade vid datorn, utan att det var faktiskt mitt arbetsredskap. Det går liksom att jobba via datorn. Och det har jag mött på hos många. Jag vet inte om ni själva känner igen det. Att man inte förstår att det är vidden av det digitala arbetslivet i sig, men också att man inte kan förstå att man kan sitta framför en dator och jobba och tjäna pengar. Och att man inte bara sitter och leker. Här försöker jag visa på, vi har ju faktiskt ett IT-politiskt mål i Sverige. Känner alla till det? Att Sverige ska vara bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. Och för att uppnå detta krävs ökad digital delaktighet så att fler vill och vågar använda digitala tjänster. Men också om att få fram fler tjänster som gör att kvinnor och män upplever att de verkligen har nytta av att använda internet. Och en förutsättning för detta är att det finns tillgång till bredband i alla delar av landet. Och därför ska Sverige ha bredband i världsklass. Ett delmål som riksdagen har ställt sig bakom. Så det här ligger liksom till grund för utvecklingen av Sverige och svenska näringslivet. Så det jag brukar säga till dem ute och prata med. Jag känns lite, det här är en annan publik som jag inte är van med. Ni är redan i det digitala arbetslivet. Men många, alltså jag sa, gillar det eller inte. Folk blir arga på mig när jag pratar om det här. Men jag kan inte, det här är ett politiskt fattat beslut i Sverige. Så det är bara att gilla läget. Och vi kommer inte att hänga med i världen om vi inte tar till oss det här. Tror jag. Här är bara en bild för att visa komplexiteten. Det här är ju min sociala medier då. Som jag har fått låna av Brian Soley som jag har kontakt med i USA. Som jag brukar använda då för att visa. Så jag inleder ofta då på att prata. Det här kanske det är lite för. Men det är ju det här. Så här ser det ju ut. I det digitala livet. Och privat så använder man ju sig av det. Man förstår inte att man redan är ute i det digitala livet. Och då tänker jag så här. Att vi måste ju någonstans visa på. Hur kan man använda det här i arbetslivet. Vi använder ju. Här inne använder vi oss av det redan.
det mesta, alltid det här. Att jag pratar om att det blir faktiskt en mötesplats för interaktion och kommunikation. Och så att vi skapar relationer, det är det handlar om. Och Manuel Castell, har ni inte läst hans bok så rekommenderar jag att göra det, som heter Communication Power. För min del så var det en riktig eye-opener, jag läste den för ungefär ett år sedan. Och just Power in the Network Society's Communication Power. Och han pratar om noder, switcher, programmers, hur det styrs. Hur vi styrs av vissa personer egentligen i världen. Vårt beteende på internet. Så det här är oerhört viktigt, tänker jag. Eller jag tycker det är en väldigt viktig punkt. Kritiskt tänkande i den här världen. Det måste vara till allting. Ny teknik som kommer överhuvudtaget. Och ifrågasätta. När jag pratar om arbetsliv så pratar jag, eftersom då jag har varit i arbetslivsforskningsområdet, har jag delat in det i arbetsorganisation, arbetsmarknad och arbetshälsa. Och det är så man delar in det i arbetslivsforskningen. Och jag gjorde det för att hitta en struktur när jag skulle skriva om det här. Och sen, work is not a place, it's something you do. Arbetet är alltså inte en plats längre som vi går till, utan någonting du gör. Och Eva Fors då på Microsoft finns intervjuad i boken också. Men det är inte bara hon, utan genomgående på de personerna som jag intervjuat i boken och det jag kommer emot är just det att vi måste förändra vår definition på vad arbete är. Att det inte längre faktiskt är en plats som vi går till, utan att det är faktiskt någonting som vi gör. Microsoft har till exempel skurit ner sitt huvudkontor från 11 000 kvadratmeter till 8 000 kvadratmeter i Stockholm. Och designat om alltihopa där uppe. Får ni möjlighet, är det någon som har varit där uppe och kollat på det? Får ni möjlighet så gör det. Det är verkligen häftigt. Arbetslivet i Sverige. 98% av alla företag med 10 anställda eller fler använder datorer. Och lika stor andel har tillgång till internet. 40 miljarder spenderas på IT 2011. Alltså det är stort. Det som händer är att vi kopplar upp oss allt mer via mobila enheter. Q4 förra året så gick försäljningen av surfplattor om laptopförsäljningen. Jag så läste någonstans, det kanske ni också känner till, att Intel säger att stationära datorer är på väg bort och ingenting som man satsar på. Läste jag vid någonstans tillfälle. Det är mötesplats. Det tycker jag är fantastiskt med det digitala arbetslivet. Att man lätt hittar likasinnade. Jag hade aldrig kunnat hitta er och den här gruppen om inte jag hade fått tag i det via Focafés hemsida till exempel. Och Ilse Svensson vid Jong är en kollega också. Och henne hade jag träffat för första gången i IRL idag. Vi har varit vänner på Facebook i 2 år. Jag bor i Halmstad och bor i Helsingborg. Det är inte så långt emellan. Det här med kultur och värdegrund i arbetslivet, etiketter. Alltså, jag var pratade med Måns Svensson som också är med i boken, som är forskningsledare på cybernormen.se i Lund. Och han och flera andra säger att den omvandling som sker av arbetslivet idag, det är lika stort som när vi gick från som industrialismen. Det är digniteten på förvandlingen av arbetslivet idag. Med normer, värderingar, det svajar. Vi vet inte netiketterna längre i arbetslivet. Det är vi globala, vi är internationaliserade. Vad är det egentligen som gäller? Och det gör väldigt, för mig också, det skapar en otrygghet. I att vad är det som när man är ute till exempel som egenföretagare? Det kan jag säga, jag startade mitt företag för 10 år sedan. Eller 15 år sedan är det. Och det är ju absolut inte samma arbetsliv och företagsliv som jag är ute i. Ja. Okay, jag blir helt mörkrad när jag hör det. Därför vet jag, kommer till det sen, för det skapar ett digitalt utanförskap. Och det grundlägger redan ett utanförskap för de barnen i det framtida arbetslivet. Skolan, det är vår första arbetsplats. Skolan går under arbetsmiljölagen. Så det är Sveriges största arbetsplats. För det, både lärare och elever går under den lagen. Så att jag tycker bara det är bara förskräckligt. Om man inte, man måste ta till sig det. Det blir ett utan. Anledningen till att man inte gör det,
Dels har jag märkt att det som är all teknik, man är rädd för ny teknik. Så har det varit i hela människans historia. Nej, men för dem är den det. Jag kan hålla med dig. Jag kan berätta så här. 67 så blev min pappa utskälld av släkten. För han blev headhuntad över till IBM som utvecklingsingenjör. Och då slutade han sin trygga anställning på det statliga televerket. Han blev fullständigt idiotförklarad av hela släkten. Och vänner och bekanta. För det finns ingen framtid i databranschen. Och jag har vuxit upp och tänkt, varför kan inte min pappa ha ett normalt jobb? När jag jobbade på Digital 1987, om det är någon som vet vad Digital är, det blev uppköpt av HP som nu är Dell, tror jag. Eller tvärtom. Ja, det spelar ingen roll. Nej, vänta. Compaq var det. Compaq och sen så nu är det väl då HP. Ja. 1987 var jag med och lanserade den första färgskärmen för datorer. Det är inte jättelänge sedan. Och då sa man till mig också där att PC-nätverk, det körde Digital med. Det finns det ingen framtid för. De blev helt idiotförklarade. Utan det var stordatorer som kommer att gälla framöver. Plus att laserskrivare, det kommer att finnas på de stora företagen en stycken framöver. Så kommer det se ut. Och vad har vi idag? En färglaser 3D i vardagsrummet, eller? Men det var ju det här, det är det här motståndet mot ny teknik. Rädslan för det. Okej. Okay. Ja. Man blir helt fascinerad. Det är sorgligt också. Jag har ju varit ute och pratat för... Jag skrev en tydlig, ska jag säga, en debattartikel i Kristianstadsbladet förra söndagen. Som handlade om att ge arbetssökande verktyg för det digitala arbetslivet. Där jag... gick hårt åt, eller jag var väldigt tydlig. Därför jag blir arg. Därför att när du som arbetssökande kommer till Arbetsförmedlingen eller deras uppdragsgivare så har inte de en kunskap om den här världen. Vilket gör att jag tycker inte det är fair mot de arbetssökande. För vad man gör är att man stänger ut dem från den här delen. Alltså de har tillgång till halva arbetslivet och det skapar ytterligare ett utanförskap. Visst, det ligger på arbetssökande också att ta reda på och engagera sig i det här. Men om du går till en jobbcoach som säger så här, du måste använda dina sociala medier för att gå ut och söka jobb. Ja, men hur gör jag då? Ja, det vet de inte, för de har inte ens varit inne på Facebook själva, en del av dem. Eller jag var och pratade med lärarna på personaldagen i Kalmar för några veckor sedan och frågade, hur jobbar ni med era arbetssökare kring det här? Och hon backar ju så här. Nej, det gör vi inte. Alltså, de har ingen kunskap om det. Och jag blir faktiskt förbannad rent ut sagt. Jag tycker inte det är okej. Man ger inte människor en fair chance. Jag tycker man brister i sin kompetens som jobbcoach. Därför att du har inte kunskap om båda områdena. Du har kunskap om det här. Nu är jag jätteglad för Folkuniversitetet i Halmstad plockade in mig. Och så blev jag då nerskjuten av de här deltagarna. Men jag ska få komma tillbaka i varje fall. För de börjar ju inse det här. Att det är inte okej. Att vi bara ger dem verktygen här och säger gå in i den här världen. Eller säger till dem gå in i den här världen. Ja, men hur gör vi, säger de? Det vet vi inte. Ja? Det här ställde jag frågan till gruppen också. Och jag vet inte vad det är. Det känner de sig pressade att de måste in, de måste ha jobb och så vidare. Alltså det är många saker, men många är rädda för man vet inte hur ska jag göra, vad är det?
Och man förstår inte heller hur stort det är. Nej, men vadå, vad ska jag? Ja, men, som en av coacherna sa, ja, men vadå, vanliga arbetare behöver ju inte kunna någonting om det här. Nähä, behöver man inte? Och så börjar jag då ge exempel på att skapa er egen blogg, andra ytor exponerat på och så vidare och så vidare. Men jag vet inte vad det är. Om det är någon rädsla för förändring, att man måste faktiskt ta ansvar för sitt eget liv, att man måste faktiskt lära sig något nytt, att man inte bara kan få ett jobb idag, utan man måste liksom vara med på tåget och förändras. Gud, jag kan prata i all evighet om det här. Det här händer, nya varor, yrken, varor och tjänster. Jag gjorde en fråga, eller ställde en fråga på mig i boken då, om webbföretagare, webbentreprenörer, digitala entreprenörer, digitala nomader och anställda. För här är ju, det är ju inte nytt på ett sätt för er säkert, men det är ju nytt ändå, va. Det här skiljer man på då, när jag hade diskussionen på Facebook. Webbföretagare, ja, då jobbar du ju såklart via webben som företagare. Det behöver ju inte betyda att du bara är IT, jobbar med IT-frågor. Men jag jobbar med min skrivcoaching till exempel mycket via nätet eller med Skype, eller man använder digitala möjligheterna. Webbentreprenörer, digitala entreprenörer, där kan du både vara anställd och egen företagare. Du kan ju vara entreprenör, till exempel jobba på Google. Då är du ju anställd, men du är fortfarande en webbentreprenör eller digital entreprenör. Beroende på vad man lägger i ordet kanske då. Men det var vad diskuteras fram i varje fall. Digitala nomader, ja, det vet ni vad jag är, och så anställda då. Det är det är nya sätt att vara ute i arbetslivet då. Här ändrar ju sig. Vi kan här jobba. Och det är lite häftigt, tänker jag, om man tänker på, alltså det offentliga rummet förändras ju. Så även om man säger att nej, jag vill inte vara med i det här digitala. Nej, men det offentliga rummet förändrar ju sig. Därför att när du åker på semester, då förväntar du dig fri wifi på hotellet. När jag åker på, till och med Swebus har sina såna eluttag på bussarna och fri wifi. Alltså det offentliga rummet påverkas, stationer och så vidare, utav digitalisering. Vi kan inte värja oss. Hej, antingen så är man med på tåget eller så hamnar man i ett utanförskap. Det här pratar vi mycket om. Du pratar ju om det också. Att man kan använda sig. Man måste. Jag kommer till det just om de nya kraven i arbetslivet på för det har också förändrats på dig som arbetstagare. Att du ska vara engagerad och så vidare. Jag kommer till det alldeles strax. Det här sker ju dagligen. Vi åker ju inte på kurs längre, eller hur? Eller? Nu möts vi ju här förvisso, men annars åker man ju inte iväg. Jag skulle tycka att det känns väldigt förlegat att åka på en 2-dagars kurs eller en 3-dagars kurs för att utbilda mig i någonting. Man går via e-lärande och m-lärande. Man kör webinars och så vidare. Man går in på nätet och hittar olika kurser. Just nu så går jag, eftersom jag är då inte tekniker bort, trots min pappas bakgrund med min pappa, så går jag en kurs i Computer Science 101 gratis på Stanford University just nu. Och det är bara att gå och logga in sig där då, så kan man köra den när man själv vill. Är någon annan som har testat Khan Academy, edX, Stanford Online? Ursäkta? Coursera, ja precis, de går via, man får logga in där när man ska på Stanford. Gotthandforskurser. Jag tycker det är helt super, det är kalasbra. Interaktion, kommunikation och nätverk är ju det som gäller. Man får se tekniska lösningar, att det ger möjligheter. Det stressar också. Framtiden gör affärer. En tredjedel av världens befolkning online. 2/3 potentiella kunder. Av de som är online tjänar 1/3, 85% av världens inkomst. Det handlar om människor, mening och upplevelser i framtidens affärsvärld. Det här var du också väl inne på. Det måste finnas ett innehåll i kombination med att man kommunicerar det. Det krävs kunskap, nätverk och tålamod för att tjäna pengar. Goda affär, jag går inte in på det. Jag ser tiden har blivit alldeles för lång. Olika. Michael Rapper har varit i kontakt med på North Carolina University. Det är 9 olika affärsmodeller. Digitala affärsmodeller som används för att tjäna pengar. Digitalaffärsmodeller.se. 3 svenska härliga entreprenörer. Kvinnor. Anna Åberg, Ann Kleboom och vad heter hon? Ann Lundberg tror hon heter. Som har startat det här. Ger webinars och utbildar i hur olika sätt att tjäna pengar på via internet. De är kalasbra. Kör mycket webinars. Automatiserade inkomster är ju en del i det här. Det här är ju ett problem i arbetslivet. Hur ska en chef hantera
nätmobbing, näthat och hot om våld och trakasserier. Det är ett bekymmer. Det är svårt på en vanlig arbetsplats, men allra helst på arbetsplatsen. In fake life. Arbetsmarknad. Digitaliseringskommissionen, hur många känner till den? Jo, är det för skolan då? Bra. Okej, okay, ja. Skolundervisning och digital kompetens är viktigt för att kunna förstå och hantera information av betydelse för både den personliga och yrkesrelaterade utvecklingen. Vi lever i en allt mer kunskapsbaserad tillvaro och digitaliseringen har stor potential till att bidra till det livslånga lärandet, bland annat genom ökad tillgänglighet till ett brett utbud av kunskap. Det är också viktigt att belysa vårt utbildningssystem till vara att ha digitaliseringen för att på alla nivåer rusta individer och samhället för framtiden. Det här är alltså, det här ska styra skolans arbete. Det här styr digitaliseringen av Sverige. Vad händer när de här ungarna som förhoppningsvis har fått datorer och iPads och sånt i skolan kommer ut i det nya i arbetslivet? Det blir ju en tvärkråk. Om man inte hänger med i arbetslivet med de här frågorna. Och stackarna som inte då får det. Entreprenörskap och företagsutveckling är grunden för ett konkurrenskraftigt näringsliv och Sveriges välstånd. IT är en förutsättning för vår innovationskraft och för framväxande nya innovativa företag. Vi behöver synliggöra framväxande branscher och affärsmodeller, säkra kompetensförsörjningen och göra Sverige attraktivt för investeringar och innovationer. Vi bör också uppmärksamma de digitala klyftor som finns inom näringslivet och då småföretag använder IT i lägre utsträckning företag. En större företag. Det här ska ju genomsyra Sveriges näringspolitik. Entreprenörskap är det taget beslut inom EU på att man satsar på. Entreprenörer och egenföretagare prioriteras och satsas jättemycket på pengar på inom EU. Därför de säger, eller vi säger, eller hur man nu säger, är framtiden för EUs välstånd. Det här vet ni säkert om. Ja. Jag skulle avsluta där jag fick en tecken på det. Ja, förmodligen. Ja, det vet jag. Men det här det är ju det här som styr. Så näringslivspolitik. Jag tror att kommer de att finnas kvar? Det är nya villkor. Hur påverkar det ökade digitaliseringen i arbetslivet? Det här är kraven på deltagarna. God trygghet i sig själva, veta vilka de är, vad de vill och vad de kan. Måste skaffa jobb, får inte jobb längre. Datakunskaper, driven, självgående. Sälja sin kompetens, god självinsikt, engagerad, tar ansvar, bra kommunikationsförmåga, initiativförmåga. Vara disciplinerad, söka och tillgodogöra sig kunskapen, bedöma dess relevans. Engelska, formulera och uttrycka sig i det skrivna ordet. Programmering diskuteras nu. Kommer vi att behöva ha bättre kunskaper i det? Jag känner så här att jag tror jag ska lägga ut resten av, ska lägga det här på nätet så får ni ta resten av slidesen där för att jag, det är tiden ute. Så handlar om, har jag skrivit upp om ledarchefers roller och sen lite om arbetshälsan och sen då framöver. Annika Stiber som också finns intervjuad i boken. Hon har tagit fram Google-modellen istället för Toyota-modellen för att leda företag om innovativa organisationer. Fantastiskt spännande. Hennes avhandling kommer nu efter årsskiftet i populärvetenskaplig version. Så håll utkik och kolla in henne vad hon håller på med. Det är jättespännande. Hon är den första och enda forskaren i världen som har varit inne på Googles kontor i Silicon Valley och studerat deras ledarskap och arbetsorganisation för hur de skapar en innovativ organisation som är hållbar. Mig når ni där. Här bloggar jag på VIF. Jag håller på att bygga upp ett koncept utifrån det här nu. Jag har lite spännande gästbloggare som är på gång nu. Victoria som sitter där. She's my webmaster. Så jag vill bara säga så. Så det bara hör av som det är. Har ni frågor?